Det här är AC Milan. En liten, kompakt, portabel luftkonditionering som passar perfekt i mindre utrymmen, så som sovrummet. När du öppnar förpackningen så bifogas fjärrkontroll, utblåsslangen och ett tillhörande fönsterkit. Starta din AC genom att trycka på power-knappen. Välj sedan driftsläge genom att trycka på mode-knappen. Du kan välja mellan autoläge, AC-läge, avfuktningsläge och fläktläge. I kylläge, tryck på minus eller plus för att ställa in den önskade temperaturen. Siffrorna blinkar medan du ställer in den önskade temperaturen. Och siffrorna börjar lysa när den visar den aktuella temperaturen i rummet. Välj fläkthastighet genom att trycka på speed. Du har den höga eller den låga fläkthastigheten. Tryck på swing-knappen för att aktivera att fläktvingen rör sig. Tryck på sleep mode-knappen för att aktivera sleep mode. Tryck igen för att stänga av den funktionen. Tryck på timer för att aktivera timern. Tryck på plus eller minus för att ställa in om hur många timmar din AC ska stänga av. Du kan också köra din timer i avstängt läge. Tryck då på timer. Välj antal timmar. Och siffrorna visar om hur många timmar din AC kommer starta. När du ska montera på munstyckena på utblåsslangen, dra ut slangen lite grann. Placera på munstycket. Och skruva. Skruva några varv så att du märker att munstycket sitter ordentligt. Gör likadant på andra sidan. När du ska montera det rektangulära munstycket i maskinen, tänk då på att det lilla snäppfästet ska vara placerat till vänster. Skjut på munstycket och tryck till så det knäpper till. Dra sedan ut slangen till önskad längd. Och montera på fönsterkittet i andra änden. När du vill ta bort munstycket, lyft på snäppfästet och dra ut. Det är viktigt att kontrollera att det inte sätter sig för mycket damm i filtren. De kan du rengöra genom att ta en dammsugare på utsidan av filtret. Du kan också vara lite mer noggrann genom att plocka bort filtret och dammsuga insidan. Du kan även torka med en fuktig trasa. När du återplacerar, tänk på att stiften ska placeras i först innan man trycker dit filtret. Gör likadant med filtret ner till och på sidan. När man kör en AC så bildas kondensvatten. Den här modellen löser det problemet med överflödigt kondensvatten genom att blåsa med det ut med varmluften i utloppsslangen. Enda gången du behöver tänka på kondensvatten är när du ställer undan din AC för vinterförvaring. Då kan det finnas lite vatten kvar i botten på dropptråget. Det vattnet häller du lättast ut genom att lossa ventilen i botten. Tippa AC:n lite grann. Och häll ut det på till exempel en bakplåt eller ner i en golvbrunn. Om man vill köra den här portabla AC:n som en avfuktare så kan man med fördel leda ut vattnet direkt ner i en golvbrunn. Och det gör du genom att dra ut ventilen och trycka på en slang så kommer du leda vattnet direkt ner i en golvbrunn.